Så går färden mot vårt sista resmål, Binnebergs gamla tingshus. Hoppas du har gott om tid på dig, för utmed vägen finns många saker att se. Förutom milstenarna och domarringarna möter du en sällsynt vacker natur under färden över Billingen. Från Varnhem åker du vägen mot Öglunda, som så småningom leder dig förbi berg med kyrkan på avstånd till vänster. Strax är du framme vid gamla vägen mellan Mariestad och Skövde och viker av till höger mot Skövde för att därefter ta till vänster och passera den nya vägen mellan Mariestad och Skövde. Skylten visar mot Binneberg, och mitt emot kyrkan i Binneberg hittar du det gamla tingshuset. Ja, på vår resa så har vi upplevt en hel del. Vi har sett det som har varit vackert. Vi har njutit av underbara vyer, och vi har hört det som har varit intressant, hoppas jag, och vi har fått ha roligt tillsammans. Men livet är inte enbart sådant. Det är också ibland en sorg i rosenrött, som det hette. Det är allvar. Och det där allvaret i vår resa, det ska vi uppleva här nu till det sista, i Binnebergs tingshus, där också mycket har hänt. Här har man alltså klarat upp sina mellanhavanden med den höga rättvisan. Så kalaset i Storgården fick sitt efterspel här, vet jag. Oj, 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 sikkert kalas. Det var inte slut för en lång fram på möran vid 5-6 tio, jag kan veta. Och då var det så pass vida med gubbar så de höll säkert solrosorna i rabatten. Men hemforslata blev det ju en del. De vaknade inte förrän ett par dagar efter. Då talade jag om vad sköjet hade varit på kalaset. Det gick bra egentligen för allihop utom för Olavus. Han fick först alltså köra sitt åkerdon själv. Och det gick inte att tala med en. Karl, sön, sa du, säg inte vara dummer, far. Var är åkerdonet då, säger Olavus, och så kör den. Och det gick som det gjorde. Han körde kullbötter bort till Körsbäcken. Det blir han liggande med hjula i värt. Så man inte får köra. Dagen efter är länsman ute och får se. Och det blir tinget åt och instämde till tinget. Det blir grannas Johannes. Han hade ju varit med på kalaset. Han blir instämde som vittne. Och här står nu Johannes precis framför bordet, domarbordet. Och domaren spänner ögonen i Olavus med orda. Nå, vad har vittnet att andraga? Ja, jag får lov att säga för min del att, och jag ska säga som det är, så att jag tyckte inte det var farligt med en. Det enda jag vet är det, så att när vi la upp en på vagnen så skvalpade det in. Nå, skulle vittnet ha velat åka med den åtalade den natten? Åka? Nej, det ville jag inte. Varför det då? Nej, för jag skulle inte ha det hållet. Det har gått illa för Olavus flera vänner också på sista tia. Det här var ju grannas Johannes som fick vara med om detta. Men Olavus själv då? Jo, det har gått illa för honom också. Vi hade ju en länsman här till det sista, så talade han tummen, sika dummer mänska. Så en kväll så var Olavus tvungen att ge en riktig minnesbeta. Och det får den inte göra med en länsman utan vidare, konstigt nog. Hey. Och det blir tinget och det med. Och här står nu Olavus framför samma bord där Johannes har stått. Och domaren spänner ögonen i Olavus med orda. Nå, erkänner ni? Nej, hey, det gör jag inte. Vad för någonting? Kan ni stå här och neka till att ni har sparkat länsman i magen? Jaha, den nekar jag till. Det får han skylla sig själv för. Vad menar ni med det? Ja, han nu, dömingen, han vänder sig kum. Låt oss skriva 1709. Karl den 12 har segrat, brukade man säga, i 9 år. Och vad han har vunnit under 9 år, det förlorar han under nästan 9 år. Han har upplevt Poltava. Och detta Poltava, det blir ju vändpunkten i hans väldiga krigande. Den händelsen går snart ut över den då kända världen. Och våra vänner danskarna får reda på det. Och de utrustar en armé som flottas över sundet och landstiger vid Rå fiskeläge söder om staden Helsingborg. Detta är så långt jag förstår
ett mycket allvarlig, ja kanske den allra allvarligaste händelsen i vår historia. Det blev bestämt att här måste ske ett uppbåd, och den som fick svara för detta uppbåd, det var Magnus Stenbock, den glade Måns Bock kallad. Han får i uppgift att klara Sverige, och det ska kunna ske med bland annat Växjötars hjälp. På vårvintern 1710 så har man ifrån alla predikstolar härifrån de här trakterna och norrut ända upp till Värmlands och Närkegränsen, så har allt folket fått höra en proklamation som har lästs upp, där det har stått att tisdagen den 1 mars 1710 så ska vapenföra män. Och då räknar man, kan man förstå, ifrån 12 år till 60 år så ska det infinna sig här i Bindebergs tingshus. För att i första hand gå över Timmele, det är Ulricehamn, och sedan fortsätta ner till Skåne. Och här kan vi nu uppleva denna händelsen. Natten till tisdagen, den 1 mars, så kommer de. Det kommer bönder ifrån hela norra provinsen. Ifrån Undernäs, ifrån Tived, ifrån Hova, ifrån Amnehära. Mariestadsborg kommer. De är utrustade med matsäck. Mor har skickat med matsäck för 6 veckor. Så länge beräknar man att fälttåget ska pågå. De har slagit sig ihop om häst och släde. Men de är inte glada gubbar när de kommer. Oro hörs i led. Och man viskar. Ryktena surrar. Tänk att jag tror att det var någonting av vad jag själv upplevde 1940 i beredskapen. Jag har aldrig hört så många vilda rykten som susade omkring en. Allt möjligt skulle nu hända. Så var det också 1710. Ett rykte säger, det ligger 12 000 man på andra sidan älva. Här nu, rakt i väster. Det första nu, skaraborgare går ur sin bygd och går ner till Skåne. Då kommer de här inga in. Vad säger du? Kommer de här ut? Ja, men då går inte vi. Nej, då går inte vi. Ja, vi kan gå in till skivan först och styrka sitt grannande. Här var alltså tingshuset. Vi står i det nu. Om man tittar utifrån när man kommer på den vänstra sidan, där var Gärskivargården, och på den högra där bodde Gärskivaren, och så kyrkan på andra sidan vägen. Här ligger som ett kulturreservat allt sammans. Så går de in till Gärskivaren, och där är de ett par vänner, och sen är de starka nog och vet precis hur det ska vara. Här finns landshövdingen i Mariestad, en finerkar utav den berömda Växjöta släkten Sop. Det var ju så att hans nära förfader Erik Sop var ju rytteriöverste och ska ha räddat Gustav den andra Adolf vid ett tillfälle. Nu är denne Carl Gustav Sop landshövding i Mariestad, och han har infunnit sig här för att tala allmogen till rätta. Här ute på gården, här samlas de. Och mitt i denna väldiga hop av människor, där kan man se landshövdingen. Och alla viskar, rör ni inte, vi ska inte röra han, men vi ska tröka han. Och nu förstår man att nu blir det fara och färde. Man lyckas öppna den stora hopen, och här landshövdingen kan ta sig härifrån. Så fort har vi ingen landshövding sedan historiens gryning sprungit. Han kan alltså lämna denna upprörda stämning, och Aurel, häradshövdingen, han hoppar ut genom det fönstret och gömmer sig en halmstack bort igenom. Men en han inte undan, fogden Johan Olofsson Varenberg. Han sitter här framme vid det stora tingshusbordet. Han har med sig fältkassan, 400 karoliner. Karoliner var ungefär som en krona idag, så stor, ett silvermynt. Det är en rätt intressant uppgift också. Med dessa 400 karoliner ska han klara hela fälttåget på 6 veckor.
Det blir ingen vidare dagspeng för de inkallade. Nu får vi uppleva någonting som tillhör de sämsta sidorna som vi kan få uppleva hos människor. Nu rusar de fram på fogden och med lortiga nävar så delar de hela fältkassan. Och de enfaldiga och beskedliga, de kommer inte in till, de får inget. Och då blir de arga. Är det underligt det? Vi västgötar, vi kan också bli arga. Det är som Falboboen sa, tänker jag, blir aldrig så arg som när nöken slummäck i huvudet med en hovtång, då blir gärna stölter. Så kände de gubbar det som ingenting fick. Och en utav dessa känner jag personligen. Jag har nämligen läst i skrifterna att en av mina förfäder fanns med vid det här tillfället. Och han tillhörde det beskedliga som ingenting fick. Och det var mycket oro som alltså nu upplevdes i den här salen. De som inget fick nu blir de ursinniga. De rusar på fogden. De tar honom i fötterna och drar ut honom genom dörren där, ner till porten. Och mer än det törde inte han. Han blir balsamerad därefter den vänna och ligger i varningskyrkan. När man går in på vänstra sidan i kyrkan, där kan vi läsa inskriptionen. Där ligger han alltså, Johan Olofsson Barenberg. Ja, det här är naturligtvis en hemsk historia. Och ändå har jag talat om den på den här resan. Liksom jag har talat om den på andra resor som jag har varit ute med. Varför då? Jo, gott folk. Den dagen som vi glömmer sånt här, då börjar det bli allvarligt igen för oss. Vi måste ju ovillkorligen lära utav historien. Och därför är det som jag har berättat den för er nu. Och därför har jag berättat den för alla soldaterna. Och därför ska jag berätta den för dem som lyssnar. Det var 1946, ungefär 47 kanske. Jag hade suttit hos en gammal soldat just här bort, en indelt soldat. Och jag hade hört honom berätta om bygden. Jag hade hört honom berätta om knäckta livet. Och så ska jag till och gå, och då säger den gamle farbror: har Bengtsson hört vad som har hänt i Bindeberg en gång? Nej, det hade jag inte. Och då berättar han om vad ni här har fått höra. I Grimbergs historia står det bara, ja, en halv sida. Annars är allt detta glömt. Jag gick hit efter samtalet med den gamle soldaten, den gamle präktige farbror, och tittade. Då var här inte alls som vi ser det idag. Här var jordgolv. Här var en potätekällare till skolefröken som bodde här uppe. Dörrarna hängde snett och fönstren var utslagna. Och jag tänkte att ja, men den här salen måste väl också kunna få berätta sin historia. Jag tog upp papper och penna och började räkna. Jag såg att jag behövde till att börja med 20 000 kronor för att klara en sån här uppgift. Och nu är det precis som jag har drömt om. Jag är säker på att alla som öppnar dörren där nere och får se den här salen, så blir ni imponerade. Detta är ju karolinsk tyngd över det hela. Livets allvar. Här står bordet. Tingshusbordet kallar vi det idag. Men det har det inte varit. Utan det där har faktiskt stått i Skara domkyrka. Och det är ju rätt tjusigt att erinra om det. Att vid det bordet har de suttit i store. Där har Hakvin Spegel suttit. Där har Jesper Svedberg suttit. På gammalt manér så kunde de lägga upp fötterna där som de ser för golvdragets skull. Men det finns inte, som Carl Gustav Wrange skriver i sina minnen från Skokloster, så skriver han: ovan det stora matsalsbordet hade vi en pell på det att spindlar och andra djur icke skola sig leder ut i soppan sänka. Och här står stolarna, tingshusstolarna. De står på sin gamla plats. De hittade jag på en vind på tingshuset i Moholm, och de fördes hit tillbaka, och här står de rakryggade. Och domarens stol, den är från 1700-talet. De här andra är från 1600-talet. Och bakom oss här nu på väggen, där hänger tavlan över Johan Gabriel Rickert. Han satt hövding här i Bindeberg.
Hans pappa satt också hövding här i Binneberg, Johan Rickert. Han ligger på Locketorpa kyrkogård. Jag har aldrig sett baken till inskription på en gravsten över hans grav. Så här står det. Här är nedlagd ytliga delen efter i livstiden varande lagmannen i Binneberg, Johan Rickert. Ytliga delen. Ja, just det. Mer än så är det faktiskt inte. Och här hänger tingshusklockan. Den är så gott som rent silver, 3,5 kilo. Årtalet står här. Se, 1738. Den där hängde utanför fordomdags. Den ringde man in tingarna med. När det var färdigrestaurerat här så sa vi den tur inga mänskar den hängande utanför. Utan vi har hängt den här. Och här hörde klangen. Hör ni? Där ni. Det är fin klang det. Ja, när tingarna upphörde här på 90-talet så överflyttades tinget till Moholm. Och en del möbler och sådant tog man med, till exempel stolarna och domarstolen. Men en del såldes på öppen offentlig auktion, bland annat den här klockan. Och nu står hon med pension under klubban. Vad får jag? Ena krona. Ena krona är det 1,50. Tackar. 2 kronor första. 2 kronor andra. 2 kronor. Där gick hon för 2 kronor. Ja, det var självaste godsherren till Sörbylund som ropade in den. Men när den var färdigrestaurerat här så skänktes den tillbaka. Och det var ju riktigt att göra det. Och då viskade den glade Karl Herman, en av sönerna, i mitt öra. Den där 2 krona som far gav förna. Det är kvittar. Ja, där ser ni växjötarnas sätt att resonera. Och där ser ni kistan, herras kistan. Här ska ni få se på grejer. Där står det årtalet 1593. 1593. Jag brukar säga till mina skolpojkar i skolan när jag höll på där. När ni är födda, det är inte så viktigt. Be mamma och skriver en lapp och bär den i byxflika livet ut. Det är inte så viktigt. Men året 1593, det ska ni lära er, för då hölls Uppsala möte. Det är ni, det är grejer det. Där ser ni, det ett hål i den. Ett hål i locket. När det var färdigrestaurerat här och möblerna bars in, så stod häradshövdingen i Mariestad och jag och tittade. Och då fick vi se det där hålet. Och då undrar vi vad det kunde vara för någonting. Och då säger häradshövdingen, om vi skulle lägga i en slant får vi se om någonting händer. Han var össköte han. Nej, säger jag, det gör vi väl inte. Men han la i en femöring. Och kan man tänka sig, då hörde vi grundtonen i den italienska skalan. Vi hörde tydligt då. Då tog jag upp en tioöring och la i. Och kan man tänka sig då också, då hörde vi hela treklangen do, mi, sol. Då tog häradshövdingen upp en grabbanäve och la i. Och då fick vi höra vilka fina melodier som helst. Jag brukar säga till turisterna och alla ni som kommer nu på den här resan, så brukar jag säga, ni kan lägga i det, får ni höra Beethoven och julabokalle och vad som helst. Och är det så ni inte hör det, då har den hakat upp sig. Men man ska aldrig ge sig, utan fortsätt igen, så ska ni få se att då händer det. Ja, vi fick det alltså färdigrestaurerat. Det är mycket bekymmer som ligger bakom det här. Oj, oj, oj. Men det gick, allting gick. Och stor var den dagen då vi 1950, den 18 augusti vill jag minnas, hade möjlighet att göra invigning här. Med justitieminister Zetterberg som huvudtalare. Det var en fantastisk dag. Man rörde vid historien själv och fick vara med om vad som har hänt i detta lilla Binneberg. Nu ligger det som en byggnad som sover en törnrosa sömn. Det är för att den nya vägen, den har man dragit nedanför här
Och den gamla vägen som vi har här utanför, den är inte många som befar idag. Men det berättar ändå, så som ni har hört det, så kan ni få uppleva livets allvar. Därmed skulle alltså vår resa i Västgötaböjda vara slut. Och jag hoppas att både ni som gör den i verkligheten eller ni som sitter hemma i kammaren och lyssnar på mig har haft trevligt. Och jag önskar er alla, gamla och unga, inte minst ni som är unga och kan lära er vad bygden har att berätta och ni kan föra detta vidare. Jag önskar er alla ett lycka till och säger tack ska ni ha allesammans.